I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Herren är verkligen uppstånden. Halleluja. Kära bröder och systrar, vi gläder oss över uppståndelsens nåd. Och vi tar emot allt det ljus och all den nåd som Herren har gett oss genom sin uppståndelse. Samtidigt måste vi också besinna oss och bekänna vår synd och skuld så att vi rätt kan fira de heliga mysterierna. Jag bekänner inför Gud allsmäktig och er mina bröder och systrar att jag har syndat i tankar och ord, gärningar och underlåtelse genom min skuld, min egen stora skuld. Därför ber jag den saliga, alltid rena jungfrun Maria, alla änglar och helgon och er mina bröder och systrar att be för mig till Herren vår Gud. Gud allsmäktig, förlåt oss våra synder i sin stora barmhärtighet och för oss till det eviga livet. Christ.
Läsning ur Apostlagärningarna. När Petrus var i Caesarea hos Cornelius tog han till orda. Ni känner till det som har skett i hela Judeen med början i Galileen efter det dop som Johannes predikade. Hur Jesus från Nasaret blev smord av Gud med helig ande och kraft och hur han vandrade omkring och gjorde gott och botade alla som var i djävulens våld. Gud var med honom. Vi kan vittna om allt han gjorde både på den judeiska landsbygden och i Jerusalem. Honom hängde de upp på en träpåle och dödade. Men Gud uppväckte honom på tredje dagen och lät honom visa sig. Inte för hela folket utan för vittnen som Gud i förväg hade utvalt. Nämligen för oss som åt och drack med honom efter hans uppståndelse från de döda. Han gav oss uppdraget att förkunna för folket och vittna om att han är den som Gud har bestämt till att döma levande och döda. Om honom vittnar alla profeterna att var och en som tror på honom får syndernas förlåtelse genom hans namn. Så lyder Herrens ord. Gud. Detta är den dag som Herren har gjort. Halleluja, halleluja. Detta är den dag som Herren har gjort. Halleluja, halleluja. Läsning ur Paulus brev till Kolosserna. Om ni har uppstått med Kristus, sträva då efter det som finns där uppe, där Kristus sitter på Guds högra sida. Tänk på det som finns där uppe, inte på det som finns på jorden. Ni har ju dött, och ni lever ett osynligt liv tillsammans med Kristus, hos Gud. Men när Kristus träder fram, han som är ert liv, då skall också ni träda fram i härlighet tillsammans med honom. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Lovets offer alla trogna, ger åt ett lamm som offrats. Kristus som själv var skuldlös, gav sitt liv för oss alla. Och
frälste oss från våra synder. Du dock liv gick i närkamp, alltid öppnat höll andan, i sin död förintade Gud döden. Vad såg du, Maria, när du kommit till graven? Jag såg den plats där han lades, men han var ej där, han hade uppstått. Hans huvuddyk såg jag, och bindlarna som låg där. Guds ängel sa, Herren vare med er. Och med din ande. Läsning ur det heliga evangeliet enligt Johannes. Ära var dig, Herre. Tidigt på morgonen efter sabbaten, medan den nu var mörkt, kom Maria från Magdala ut till graven och fick se att stenen för ingången var borta. Hon sprang genast därifrån och kom och sade till Simon Petrus och den andra lärjungen, den som Jesus älskade: de har flyttat bort Herren ur graven, och vi vet inte var de har lagt honom. Petrus och den andra lärjungen begav sig då ut till graven. De sprang båda två, men den andra lärjungen sprang fortare än Petrus och kom först fram till graven. Han lutade sig in och såg linnebindlarna ligga där, men gick inte in. Simon Petrus kom strax efter, och han gick in i graven. Han såg bindlarna ligga där, liksom duken som hade täckt huvudet, men den låg inte tillsammans med bindlarna, utan hoprullad på ett ställe för sig. Då gick också den andra lärjungen in, han som hade kommit först till graven, och han såg och trodde.
Ännu hade de nämligen inte förstått skriftens ord, att han måste uppstå från de döda. Så lyder Herrens evangelium. Lovat vare du, Kristus. Herren är sannoliken uppstånden. Halleluja. Ja, han är sannoliken uppstånden. Senna, den har aldrig klarat bröder och syster. Har vi varit i så stort behov av påskens glada budskap som nu? Som detta är vi alla delaktiga av det nya osynliga liv som Jesus har öppnat för oss genom sin uppståndelse. Ni lever ett osynligt liv tillsammans med Kristus hos Gud. Så hörde vi Paulus brev oss. Genom påskens dopets gåva har vi redan fått del av detta heliga och oförgängliga liv som är Guds eget. Ingenting kan se och märka med våra vanliga sinnesförmögenhet. Ändå är det detta osynliga liv som är det sanna och äkta liv som vi kallar att leva av redan här och nu i trons stund. Vi hoppas och tror att vi en gång till fullo ska få del av detta liv i Guds eviga härlighet. Påskdagens kollektbön påminner oss denna helt ofattbar stora roll. Du som idag har låtit Kristus vinna seger över döden och öppna evighetens portar, sänd oss den helige Ande och låt oss stå upp i det nya livet. Dödens och syndens makt är bruten. Kristus har besegrat dödsrikets och slått upp evighetens portar och vidgavlar för oss. Det låter nästan för vackert för att vara sant för den gamla människans förhärdade öron. Och just därför måste kyrkan och vi alla med henne förkunna och proklamera detta med hög och ljudig röst för alla som vill lyssna och ta till sig påskens budskap. För att vi ska kunna göra detta på ett trovärdigt sätt måste vi som alltid själva leva av denna verklighet. Som döpta är vi påskens heliga folk, bröder och systrar. Dag efter dag får vi leva oss in i denna värdighet och livsuppgift. Och då kan vi i ord och gärning förmedla det som är kristendomens centrala budskap. Att Herren sannoliken är uppstånden och lever och verkar bland oss här och nu. Tillsammans med Maria från Magdala, Simon Petrus och den lärjunge som Jesus älskade, som påskdagens evangelium talar om, kan också vi bli uppståndelsens vittnen och budbärare till alla som sitter i mörker och dödsskugga, i isolering och övergivenhet. Kära bröder och systrar, vi får del av Kristi eget liv. Vi är infogade i hans mystiska kropp, kyrkan. Vi får näring av hans ord och sakrament. Men just nu får många av oss fasta från sakramentens synliga och påtagliga nåd. Det är ett stort offer, men samtidigt kan det göra oss ännu mer medvetna om vilken stor gåva det är att få ta emot livets bröd, den heliga eukaristin.
Vi kan lära oss att längta ännu mer, att höra ännu mer, att tacka ännu mer. Det är ju ingen självklarhet att få ta emot Jesus i eukaristin. Så många av våra förföljda kristna får leva utan sakramentets stöd och hjälp. Det är nåd utöver nåd att få möta Jesus där. Och just i denna tid av eukaristisk fasta för många kan vi få ännu större kärlek till detta heliga sakrament. Och just nu, kära bröder och systrar, kan vi lära oss att leva ännu mer intensivt av det osynliga liv som Jesus har gett oss del av. Bönens osynliga verklighet kan komma oss ännu närmare när livet på ett eller annat sätt är på ett annorlunda vis. Det kan vara i sorg eller nöd. Det kan vara i en tid som denna, när rädsla och isolering är vardagsmat för många. Och just då, när livet är så tungt och svårt, kan vi lära oss att ta vår tillflykt till bönens frigivande gemenskap. Och vi kan lära oss att förstå att Gud alltid ser på oss med oändlig omsorg och kärlek. Vi kan höra honom tala till oss i tystnaden och ensamheten med ohörbara ord. Vi får upptäcka nya och oanade möjligheter att komma honom nära. Och då kan vi inse att vi ändå får så mycket nåd och liv, frid och tillit mitt i den till synes svåra och jobbiga situation där vi har hamnat. När det yttre och synliga livet går på sparlåga kan det inre och osynliga livet få sin stora chans. Speciellt i vår vanliga svenska verklighet, så präglad av det materiella, kan det nu bli ett andligt genombrott för många av oss. Äntligen kan vi fördjupa vår tro och ta emot det osynliga liv som Jesus ständigt vill ge oss del av. Och därför är det så viktigt att vi just nu upprepar påskdagens bön: sänd oss din heliga ande och låt oss stå upp till det nya livet. Just nu, kära bröder och systrar, har vi alltså en enastående möjlighet att återupptäcka det osynliga livets och bönens dag. Och samtidigt kan vi också konstatera ett annat glädjande faktum mitt i den svåra situation där vi har hamnat. Fler och fler människor börjar upptäcka glädjen i att få hjälpa och tjäna sina behövande medmänniskor. Jesu bud att vi ska älska vår nästa med hans kärlek och se honom i vår nästa har fått en slags renässans. Vi behöver bara tänka på hur många som sliter ut sig i vården och riskerar sin hälsa för att hjälpa de sjuka. Vi ser hur unga människor plötsligt upptäcker att det finns gamla och behövande som behöver deras hjälp. Det osynliga liv vi lever fördolda i Kristus visar sig alltid i ord och gärna. Och som biskop känner jag stor tacksamhet när jag hör hur man i våra församlingar försöker hjälpa och stödja dem som har det svårt. Jag gläder mig över att det finns många som i sin isolering lever i bön för dem som offrar sig och kämpar för dem som är utsatta. Jag tänk, kära bröder och systrar, om denna tid kunde bli en förnyelsens tid för vårt stift. Låt oss be om denna nåd.
att fler och fler upptäcker vilken nåd det är att leva detta osynliga liv i ständig gemenskap med den uppståndne. Att fler och fler längtar efter att få ta emot Jesus i eukaristin i största vördnad och tacksamhet. Att fler och fler vill hjälpa och stödja de sjuka, de gamla, de behövande, de utsatta. Och att fler och fler vill ta emot kallelsen att ge sitt liv åt Jesus som präster, diakoner, ordenssystrar eller på andra sätt. Må vårt hopp inte komma på skam. Må vi inte förtröttas i vår tro för att den uppståndne lever och verkar i sin kyrka och i var och en av oss. Kära bröder och systrar, ta vara på denna tid, för det kan bli en nådens tid, en omvändelsens tid, en tid av djupare närhet till Jesus, en tid av större kärlek till din nästa. Ja, det kan bli ett helt nytt liv som Gud vill öppna för oss alla. Amen. Credo in unum Deum, Patrem omnipotente, Factorem celi et terra, visibilium omnium et invisibilium, et eundum Iesum Christum, Filium Dei, Genitum.
genomsyra vår påve Franciscus, vår biskop Anders, alla biskopar, präster och diakoner med din helige ande och fyll dem med en brinnande kärlek till dig. Exaudinos Domine. Genom din död och din uppståndelse hela vår värld och skapa fred och försoning bland folken. Exaudinos Domine. Exaudinos. Låt alla dem som med dig gått lidandets och korsets väg och erfara uppståndelsens glädje. Exaudinos Domine. Exaudinos. Lär oss att i glädje och sorg inte mer leva för oss själva, utan för dig som i självutgivande kärlek gett ditt liv för oss. Exaudinos Domine. Exaudinos. Sänd ut din helige ande över vår värld som plågas av coronaviruset. Hela i din godhet dem som har drabbats, beskydda dem som står i fara att drabbas, styrk dem som vårdar de drabbade. Hjälp oss alla att omvända oss och förlita oss på dig. Exaudinos Domine. Som är föremål för den egna, det är vår fråga i evighetens evighet.
jublande glädje frambär vi påskens offer. Låt din kyrka här födas på nytt och få näring för det eviga livet. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Herren vare med dig. Och med din ande. Upplyft era hjärtan. Vi har upplyft dem till Herren. Låt oss tacka och lova Herren och Gud. Det är tillbörligt och rätt. Ja, sannoliken är det tillbörligt och rätt att vi prisar dig, Herre, varje dag och varje stund. Och särskilt denna dag då vårt påskalamm Kristus blivit slaktat. Ty han är det sanna lammet som borttager världens synden. Med sin död gör han döden om intet, och med sin uppståndelse förnyar han liv. Därför strålar hela världen i påskens glädje, och därför sjunger himmelens makter och änglarnas skaror din ära och förkunnar ditt lov utan ände. Jesus Kristus, tag emot och välsigna dessa gåvor, vår offergärd, dessa heliga och felfria offergåvor, som vi frambär först och främst för din heliga katolska kyrka över hela jorden. Ge henne frid och beskydd och samla henne till ett under din ledning. Vi frambär dem också för din tjänare och påve Franciscus och mig, din ovärdige tjänare, och för alla som i trohet mot sanningen vakar över den katolska och apostoliska tro. Kom ihåg, Herre, dina tjänare och tjänarinnor och alla kring detta altare. Du känner deras tro och vet deras hängivenhet. Vi offrar detta lovets offer som de själva frambär för sig och alla de sina, för sina själars frälsning och i hopp om hälsa och välgång. De infrirar sina luften till dig, du evige, sanna och levande Gud. I gemenskap med hela kyrkan firar vi den höjheliga dag då vår Herre Jesus Kristus kroppsligen uppstod från de döda. Med särskild bönat kommer vi ihåg den ärorike antirene jungfru Maria, vår Guds och Herre Jesu Kristi moder. Vi böder även hennes heliga jungfruns brudgum, den helige Josef, och dina apostlar och martyrer, Petrus och Paulus, Andreas, Jakob och Johannes, Thomas, Jakob, Filippos, Bartolomaios, Matteus, Simon och Thaddaios, Linus, Kletus, Clemens, Sixtus, Cornelius, Cyprianus, Laurentius, Chrysogomus, Johannes och Paulus och alla dina hängång. Låt oss för deras skull som ber för oss i anlag kring gärdes av ditt beskydd och bistånd. Herre, se till oss i nåd
och ta emot denna offergåva som vi, dina tjänare och hela din tjänarskara, frambär till dig, även för dem som du har pånyttfött av vatten och helig ande och skänkt förlåtelsen för alla synder. Låt din frid råda över våra dagar. Rädda oss undan evig fördömelse och låt oss räknas till jorden av dina utvalda. Vi ber dig Gud, välsigna, tag emot, bekräfta och godtag denna gåva och fullkomna den till en andlig offergåva, dig till behag, så att den för vår skull blir din älskade sons, vår Herres Jesu Kristi, kropp och blod. Dagen före sitt lidande tog han brödet i sina heliga och vördnadsvärda händer, lyfte blicken mot himmelen, till dig Gud, sin allsmäktige Fader, välsignad och tackade dig, bröt det och gav åt sina lärjungar och sade: tag och ät härav alla, ty detta är min kropp som blir utgiven för. Likaså tog han efter måltiden denna härlighetens kalk i sina heliga och vördnadsvärda händer, välsignade och tackade dig åter, gav åt sina lärjungar och sade: tag och drick härav alla, ty detta är mitt blods kalk, det nya och eviga förbundets blod, som blir utgjutet för er och för de många till syndernas förlåtelse. Gör detta till min åminnelse. Trons mysterium. Därför, Herre, frambär vi dina tjänare och ditt heliga folk dessa gåvor till åminnelse av Kristi, din sons, vår Herres saliga lidande, av hans uppståndelse från dödsriket och hans ärorika himmelsfärd. Till dig, ärans och härlighetens Gud, frambär vi av det gåvor du själv har givit, en ren och helig och fläckfri offergåva, det eviga livets heliga bröd och den oförgängliga frälsningens kalk. Se med välvilja och glädje på dessa gåvor och ta emot dem i din godhet, så som du en gång ville ta emot din rättfärdige tjänare Abels gåvor, vår fader Abrahams offer och din överste präst Melkisedeks heliga och felfria offerhjärt. Vi bönfaller dig, allsmäktige Gud, låt detta offer genom din helige ängels händer bäras fram till ditt altare i höjden inför din gudomliga härlighets åsyn. Och låt oss alla som har del i altaret och tar emot din sons allra heligaste kropp och blod fyllas av all himmelsk nåd och välsignelse. Herre, kom även ihåg dina tjänare och tjänarinnor som tecknade med trons insegel gått före oss och nu insomnat i din frid. Herre, led dem och alla som vilar i Kristus in i ljusets och fridens boning, där du vill vederkvicka oss alla. Låt även oss, dina syndiga tjänare, som hoppas på din gränslösa barmhärtighet,
förenas med dina heliga apostlar och martyrer, med Johannes, Stefanos, Mattias, Barnabas, Ignatius, Alexander, Marcellinus, Petrus, Felicitas, Perpetua, Agata, Lucia, Agnes, Cecilia, Anastasia och alla dina helgon. Upptag oss i deras gemenskap, du som inte dömer efter förtjänst, utan förlåter i nåd genom Kristus vår Herre. Ty honom skapar du nu och alltid dina goda gåvor. Du helgar dem och fyller dem med liv. Välsignar och skänker oss det. Genom honom och med honom och i honom tillkommer dig Gud Fader oss mäktig i den heliga andes enhet, all ära och härlighet i alla evigheters evighet. Frälsarens befallning och vägledd av hans gudomliga undervisning vågar vi säga: Fader vår som är i himmelen, helgat vare ditt namn, tillkommer ditt rike, ske din vilja så som i himmelen, så fräls oss, Herre, från allt ont och ge oss frid i våra dagar, så att vi genom din barmhärtighet alltid går fria från synd och är trygga i all oro och förvirring, medan vi lever i hoppet om saligheten och väntar på vår frälsares, Jesu Kristi, återkomst. Herre Jesus Kristus, du som sade till dina apostlar: frid lämnar jag efter mig åt er, min frid ger jag er. Se inte till våra synder, utan till din kyrkas trohet, och ge henne frid och enhet efter din vilja, du som lever och råder i evigheters evighet. Amen. Herrens frid vara alltid med er. Och med din ande. Thank you.
Se Guds lam som borttager världens synder. Saliga de som blivit kallade till lammets måltid. Herre, jag är inte värdig att du går in under mitt tak, men säg bara ett ord så blir min själ hel. Påskens mysterier och stärk oss genom dem på vår väg till uppståndelsens härlighet. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Herren vare med dig. Och med din ande. Böj er och tag emot välsignelsen. Må Gud allsmäktig välsigna er på denna stora högtid, så att ni undgår all synd och allt annat ont. Amen. Må han, som genom sonens uppståndelse har räddat er till livet, fylla er med odödlighetens alla gåvor. Amen. Och må ni, som deltagit i Herrens lidande, men nu får jubla över hans uppståndelse, en gång med överflödande glädje ta del i den himmelska högtiden.
Amen. Må välsignelse från Gud den allsmäktige, Fadern och Sonen och den helige Ande komma över er och förbli hos er nu och alltid. Amen. Ite missa est, alleluja.